Hej och välkommen tillbaka till Estonia-veckan. Det här är en ny video och som ni ser så sitter jag inte själv här och maler utan jag har även med mig Lotten. Och vi ska prata lite grann om Estonia-katastrofen och vem Lotten är. Så jag tänkte väl inte göra någon mer introduktion utan jag tänkte det är lättare om Lotten själv berättar vem hon är. Så att, välkommen hit, välkommen till kanalen. Tack så mycket. Och då tänker jag bara börja fråga, så vem är du och vad har du för relation till Estonia-katastrofen? Ja, vem är jag? Lotten Kalenius heter jag, som sagt. Jag är stockholmare sedan drygt 10 år tillbaka, ursprungligen från Norrköping. Och jag är anhörig till Estonia-katastrofen. Det var min mormor som gick bort i Estonia-katastrofen. Så familjens matriark. Okej. Okay. Jag var anhörig från ett barnperspektiv. Hur gammal var du? Jag var 6 år. Min bror var 7. Okej. Okay. Mm. Och det är på det sättet. Så du har en relation, haft en relation hela livet på något sätt till Estonia-katastrofen på ett eller annat sätt? Ja, i allra högsta grad. Ja. Det är någonting som bara hände en natt och sen så tar man sig an morgondagen med klackspark. Det är inte så det fungerar riktigt. Kommer du ihåg liksom, hur du fick reda på vad som hade hänt och av hela grejen liksom, eftersom du bara var 6 år? Okay. Jag gör faktiskt inte det så mycket utan jag har mest minnen av hur förstörd min familj var, särskilt min mamma då. Min mamma var bara 28 när hon blev moderslös. Okay. Ja. Och hade en 6-åring och en 7-åring att ta hand om. Och det är någonstans när den här stabila figuren i hans liv inte är så stabil och beter sig oberäkneligt ledsen. Jag har minnesbilder av hur mamma sitter och gråter över vid ett tidningsuppslag och även sådär olika ogenomtänkta kommentarer som var lite hårda mot barn men som inte var karaktär, alltså det var inte alls i karaktär med min mamma, men hon, det förstår man ju inte när man är barn liksom. Nej, så precis. Så jag minns inte, det är ju också väldigt naturligt att man försöker skydda barnen. Så allt det som var väldigt snurrigt och all osäkerhet som var just när man förstod att någonting riktigt illa hade hänt. Försöker man skydda barnen ifrån. Så att det är väl också en förklaring att inte ha såna minnen. Ja men precis. Jag var ju, jag vet inte om du har sett det tidigare, men jag berättade att jag var ju 14 när det här hände. Jag är ju inte anhörig på det sättet, men jag minns inte riktigt heller från liksom, nyhetsrapportering och sånt där. Jag tänker att om man är 6 år så kanske man inte minns det alls. Man tittar väl inte ens på nyheterna när man är så ung. Men det måste ju varit mycket, speciellt i familjen, familj som är drabbad, så måste ju ha varit, man pratat om det, antar jag, en del. Och ja, om inte annat så märker man att de vuxna beter sig annorlunda. Ja, och kanske det kanske prata om någonting när man kommer in i rummet. Eller ja just det är sant i och för sig. 6 år är man ju inte så gammal så att man kan inte kanske på samma sätt vara med i samtalet riktigt. Nej, det har ju haft sin effekt. Jag och min bror pratade med honom ganska många år senare. Att det här med stående katastrofen upplevde vi som en sak som det fanns där hela tiden. Men vi pratar inte riktigt om den, vi adresserar inte så ofta. Det kunde vara liksom lite mer som en hänvisning till, men så blev det inte mer så. Så vi har känt att vi har haft ett stort sår i familjen som man inte liksom kan peta på riktigt. Det var först, kanske, det var på 20-årsdagen som det var jag som tog ett initiativ faktiskt till att, då hade jag flyttat till Stockholm och min bror hade flyttat till Uppsala. Då sa jag att nu gör vi så, sa jag till min bror, att vi åker ner till mamma på 20-årsdagen. Mm. Mamma sa att nej, men det behövs inte, det är ingen fara. Det har jag. Alltså du vill för att åka ner för att liksom vara med henne på 20-årsdagen? Liksom precis. Ja, för just då var hon singel och, och var ensam. Liksom. Så att, men vi åker ner och stöttar, även om hon inte har sagt att hon behöver det. Hon sa att hon inte
alls hade något behov av det. Men det är trevligt att det kommer på besök. Men det blev ju väldigt tydligt. För det börjar rulla på nyheterna. Man ser de här förjäkliga tomma livbåtarna. Det är alltid de klippen. Som är ja, eller hur? Precis. Varje årsdag så dyker det ju ofta upp. Har det ju kunnat dyka upp någonting. Mm. Antingen någonting som man kanske är som nytt. Eller ja, men man rapporterar och pratar om det, speciellt under 20-årsdagen, då var det ju stort. Jag kan ju inte säga att jag minns just 20-årsdagen, för det var 2014, va? Då blir det väl det. Mm. Då var jag faktiskt inte så engagerad i just det här, men jag vet ju att det var en del, jag har ju fått lära mig efterhand så att säga, att det var, skedde väl en del saker då. Så att säga, ja, det är snart 30-årsdag så var det där ju. Ja, när du får uppleva det igen. Precis, men jag tänkte när du var nere 2014, var det då ni, alltså för jag tänker så här, när du är vuxen ålder, när vi bara prata om det här, var det egentligen då det började mer eller kanske tidigare? För någonstans, jag får nog backa bandet lite bara kring varför jag ens tog tag i det då. Och det var att jag hade börjat märka av, ska vi se, 2014, ja för då var jag 26. Mm. Nej, men jag började märka av att jag oftare fick panikångestattacker och så hjärtat började slå, jag kände att det var svårt att andas när någon nämnde Estonia bara. Det kunde vara att man gjorde en jämförelse, det kunde vara på en föreläsning och någon pratade någonting och man skulle exemplifiera. Så kunde jag helt plötsligt bara få ett andnöd och vad jag behöver fly från lokalen. Och ibland satt man mitt i något publikhav och kunde inte alls för smidigt smita ut utan bara fick sitta där och svettas. Och jag bara kände att det här kan jag inte hålla. Oh, jag vet ju, alltså jag förminskar själv vad jag tänkt på mig väldigt mycket. Jag tänkte, jag var så liten, jag skulle förstå min mamma eller min moster eller mina äldre kusiner reagerar så här. Så jag började faktiskt gå några varv hos en terapeut och faktiskt fick uppmuntran att kanske ska prata lite med dina familjemedlemmar om vardagen. Så här, men det kan jag, alltså jag vet inte, kan jag ska peta det här såret så långt senare, när ändå livet rullat på. Men så började den här 20-årsdagen närma sig och jag ringde först min äldre kusin, hon är 10 år äldre, som var 16 när det hände. Och det var hon som var den första i familjen som hörde. Hon hörde på radio. Och hon sprang då till sin mamma, min moster och så var det Estonia det hette, det här färgen som mormor var. Nej, men det var det nog inte, det kan det väl inte ha varit. Nej, det var någon annan. Och just därifrån liksom. Så att jag ringde och pratade med henne faktiskt. Och sa att det var en del av min terapi. Och då på något sätt, det låste upp någonting. Mm. Och när 20-årsdagen kom då 2014 och jag sa till min bror att nu åker vi ner liksom. Jag tror att mamma behöver det även om hon inte säger det. Nej, precis. Och det visade sig ju att hon tyckte nog det var lite skönt. Hon insåg att vi var äldre och att vi dessutom var lite nyfikna på att kunna sätta ord på. Kunde förklara för oss så att om det orkar pallar, kunde förklara vad som hände den dagen och så. Och det gjorde hon. Och det var väldigt förlösande för både mig och min bror ska jag säga. Så att vi hemskt att höra den här ovissheten. Att springa till en samlingslokal i Norrköping och försöka liksom få någon information om någonting. Och, det är psykologer på plats och präster på plats. Och det är så här, men det måste ju betyda att någon är riktigt, riktigt illa, men inte kan vi väl ha haft sån otur. Det är väl klart vi hör av mamma igen. Liksom. Och att få höra det där var väldigt viktigt för att förstå det här upp. Det här såret som vi sa, som jag upplevt, som man inte petar på, att förstå vad det faktiskt handlat om. Ja, alltså precis, den här ovissheten, det var många som pratar om, jag sett i olika dokumentärer och sådär, att man sett att man liksom, just det här kaoset som var efteråt, det var strul med listor hit och dit, vem hade varit ombord och så där, överlevande listor och sådär, så att många som visste ju inte ens kanske om att deras anhöriga hade varit ombord eller än mindre om de hade överlevt eller inte. Ja, min familj fick vara blev tyvärr drabbad av just sån ihopblandning av uppgifter. Min moster fick ett samtal från en väninna som sa, men gud vad bra
liksom mormor Inger överlevde. Mm. Då, jag kommer inte ihåg vilken ordning det var, om det var att det var mormors bild med fel namn. Eller om det var mormors namn med fel bild. Listade som antingen omkomna eller överlevande. Men då hade den här väninnan valt att tolka på det absoluta sättet. Vi som hade önskade mest att de hade ju fel bild till fel namn. Så det måste ju betyda att hon överlevde, och det var ju tyvärr. Ja, det där alltså, när jag har liksom, vad ska man säga, forskat och tittat, och så tittar ju på massa sådana här dokument i stående samman, och det står ju ofta, man kan hitta, polisen har ju mycket dokument med namn och sådär, och det står ju ofta att efter dem sådär, det står att typ att det här är som arbetsdokument, felaktiga uppgifter kan förekomma, står ofta väldigt väldigt mycket, så man märker ju av den här, det här kaoset, ingen visste ju någonting och vad man vill tro. Nej, man vill inte, det är klart att man måste upprepa det där, för att jag pratade med mamma senast igår och pratade om att titta på de här listorna hela tiden på tvn som rullar och bara vänta på att se mormors namn, och någonstans så sa jag, det är klart att hon hade ringt eller hört av sig på något sätt om hon hade överlevt, men jag sa ja, men det är väl klart, men det här önsketänkandet går ju inte att komma ifrån, hon kanske slagit i huvudet och fått minnesförlust och så kanske det dyker upp, alltså det är Ja, det går inte. Jag kan inte föreställa mig hur det skulle kännas att liksom bara kastas kanske mellan hopp och förtvivlan, som en del måste ha gjort, att man liksom bara överlevt eller inte, eller ens varit med eller inte. Så där. Det är många som berättar liknande historier. Ja, jag bara tänker att jag har småbarn och behöver bita ihop. Och bara, nu får jag rycka upp mig, för de ska till skolan och de ska till lekplatsen. Och... ja, det måste ha varit hemskt. Men som sen 2014 ungefär, så pratar ni om det här? Hur ofta liksom kommer det här upp nu, tänker jag? För det har ju skett ganska mycket nu den senaste, ja nu är det 2,5 åren då sen den här nya dokumentären släpptes. Men nu sätter det mellan den här 2014 och 2020 då den kom. Är det något som vi kan prata om nu, så att säga? Ja, alltså kunna prata om, absolut, för någonting luckrades upp där. Det är väl någonstans så kanske det mentalt landade att vi inte är barn som behöver skyddas eller längre. Ja, men precis. Ja. Men jag skulle inte säga att det är någonting som tas upp så, för min familj har aldrig varit så ältande. Den har lite, vi är halvfinnar, och det är liksom så här, det är lite sisio, det är lite bara, men nu får vi tuffa vidare liksom. Utan då, det var mer att prata om mormor som den personen har varit, att man kommer som olika skämt hon hade, eller olika saker hon hade för sig och så, och, vilket jag tycker är det sunda sättet att minnas någon på, det luckrade upp i alla fall, så att tog man upp det så kände man inte att oj, jag har trampat i klaveret nu liksom, jag har tagit upp något för känsligt, utan det är väl skönt om man kunde ha det så på det sättet, och behöver inte ta upp alltså just själva katastrofen i sig, utan man minns en sån person istället. Ja, betydligt det är skönare, ju, bekvämare, man ska säga. Det känns ju lite ovärdigt också för henne och hela hennes liv och hennes livsgärning. Bara minnas henne som ett offer för en katastrof. Ja, men precis, men absolut. Men du och jag fick ju kontakt, kan man väl säga, lite via Vetenskap och folkbildning i höstas. För då var ju ni inne på bokmässan, väl? Eller hur? Jag kan säga att jag har suttit i Vetenskap och folkbildnings riksstyrelse i några år nu. Ja. Kan du berätta bara vad det är för någonting, för de som inte vet vad Vetenskap och folkbildning är? Vetenskap och folkbildning är en ideell förening. Och den vill främja god vetenskap. Den vill främja att den förs ut till folk. Egentligen, jag tycker det är det bästa namnet på en förening någonsin. Det står för vetenskap. Ja, verkligen. Folkbildning är betydligt precis. Ja, verkligen. Och vad vi gör, vi kan ge oss in i debatter när vi tycker kanske att journalister börjar gå iväg åt lite håll där de inte liksom gör det de ska, riktigt granskar tillräckligt. Vi jobbar väldigt mycket mot pseudovetenskap av olika typer. Och där faller ju konspirationsteorin in också. Du har ju skrivit en artikel om Estonia-katastrofen där. Mm. Som jag läste. Men jag tänkte, hur engagerad är du liksom i det här nu, Estonia-katastrofen, som liksom ett fenomen, eller man ska säga. En händelse mer, bättre då. Jag ska säga, jag... så lite jag kan, om jag ska vara ärlig. Ja, varför då? Hur kommer det sig? Därför att
Och det känner jag väl nu när vi pratar om det, att jag har ett tryck över bröstet. Mm. Det är vårt stora familjetrauma, och det är inte liksom någonting jag skulle helst vilja att det inte fanns något behov av att prata överhuvudtaget om det. Mm. Och det var inte helt självklart för mig att ge mig in i debatten och använda vetenskap och folkbildning som en plattform för det heller, utan det var när den där dokumentären kom då, Henrik fyndet som ändrar allt, och jag kände direkt att det där är fyndet som inte ändrar någonting. För det var var det kort efter den som du skrev den här artikeln i Vetenskap och folkbildning? Det var helt och hållet apropå den. Ja, och det är också fokus på påståenden i dokumentären. Eller, och så här påstående i dokumentären, nu ska jag vara väldigt duktig för att kanske förekomma kritiker. Mm. Han jobbar ju inte så mycket med att påstå saker. Han indikerar, han hintar så att man kan säga, jag har aldrig sagt att det var en ubåt eller sabotage. Så, jag fick redan säga påstående, för det hintar så otroligt mycket. Och det är så manipulativt gjort så att det går inte att sluta sig till något annat än att. Nej, det är det jag menar. Jag förstår. Så att jag blev så här, jag tänkte väl att okej, det är klart det kommer en sån där dokumentär som ska vara lite sensationalistisk. Så får man stå ut med. Det var, för nu är det ganska många år sedan, men det kom någon riktigt dålig B-film som hette. Ja, den hette Baltic Storm. Jag tror den kom 2000 eller något sånt där, tror jag. Någon ja, som där. Också så här, som utgår ifrån att det är en slags myndighetskonspiration bakom. Ja. Men den fick ju inget genomslag. Det var ju bara en B-rulle. Och då kunde jag mest känna att jag var förbannad på att man har besudlat. liksom. Ja. Ja. Alltså, någonstans att det var respektlöst mot alla som. Alla som förlorat någon i katastrofen. Att göra någon sån spektakulär grej. Försöka tjäna pengar på att någon slags spiondrama. Take på katastrofen. Men eftersom den försvann iväg. Och så det är ingen som hört talas om den. Och jag tänkte att det kanske skulle vara lite samma sak med den här dokumentären. Men sen när man märkte hur hela Sveriges journalistkår bara blev som tog i den, att det var wow, nu äntligen så får vi svaret på mysteriet. Men vilket mysterium liksom, det har inte funnits något mysterium förutom på någon slags här mikrodetaljnivå liksom. Men det har det har aldrig varit alltså, för en del upplever jag ändå så att det finns jag hör ju ofta återkomma att man vet inte vad som hände och sådär. Jag är ju av den uppfattningen om att vi vet vad som hände och varför det hände också, men så för det, har det också varit så för dig att du har liksom aldrig tänkt på det som något slags stort mysterium på något så om man säger. Jag har aldrig gjort det. Och majoriteten av min familj har inte gjort det, men samtidigt så har de inte läst in sig så mycket på saker och ting för att det är för jäkla nära och jobbigt. Ja. Så vissa familjemedlemmar har kunnat bli lite påverkade när det kommer nya rön så att säga, och det märkte jag med den där dokumentären. Jag kan ju säga då att när jag då först då märkte jag att journalisterna har ingen kritisk syn på den här överhuvudtaget. Och när jag, då kände jag att nästan någon borde säga någonting. Alltså var det mothugget? Journalister älskar väl att racka ner på andra journalister. Och det är så här, var det det? Sen kom ju Janne Josefsson och ett gäng sen och gjorde det, tack och lov. Men ett tag där så kände jag bara att jag blev helt vanmäktig. Men droppen var när en familjemedlem, jag vet inte säga vem, men sa att det var lite förlösande att titta på den här dokumentären. Att det var ungefär som att äntligen få lite svar. Okej, ja. Då sjönk mitt hjärta. Och jag lyckades väl där och då lite vara så att jag tror att jag håller lite kritiskt. Tänk på också hur mycket frågor han ställer och lite svar han faktiskt ger. Ja, det är verkligen. Men då, det var droppen, då kände jag, men nu, så då började jag prata med lite andra styrelseledamöter i Vetenskap och folkbildning och lite andra medlemmar. Och så att, alltså, är det så, vet att vi inte har överhuvudtaget tagit upp bestående katastrofer tidigare, men det här känns som att det är så mycket falskt.
det konspiratoriska narrativet är så övergripande, så genomträngande att det har nästan blivit sant. Och då blev jag uppmuntrad till att skriva någonting och bena ut vad är det då som inte stämmer och så. För att de flesta var så här, vi har inte riktigt koll heller liksom på det. Nej, men då får vi kolla upp vad det är. Så, och då blev det så att jag sa att jag vill inte ut där och liksom hänga ut bara mig själv. Med tanke på att det finns många högljudda och lite läskiga människor kring det här. Så, men då sa ändå vår ordförande att vår förening står bakom. Okej. Okay. Och det var väldigt skönt. Så då... Och är det så att det skulle bli väldigt mycket backlash så får vi skicka någon annan frontfigur liksom. Och ta, så att enormt stöd för vetenskap och folkbildning där. Så, skönt. Väldigt skönt. Men så det gjorde jag och då kunde jag också skicka den texten runt lite till min familj. Och var så här, ni kan väl läsa den här i alla fall. Och se lite. Hur var reaktionen på från din familj då på det du hade skrivit? Väldigt positiv. Hade mina då... mina kusiner sa att Lotten, du har fått mig att läsa igenom en text om Estonia. Jag läser aldrig någonting om Estonia för att jag bara vägrar. Du har fått mig att läsa en hel text. Och det var, alltså, de var väldigt... Det var tummen upp på att jag orkar. Jag sa att jag får väl dra nytta av att jag var så pass ung. Att jag inte har liksom det här primärtraumat som mina äldre familjemedlemmar har. Att jag kan faktiskt orka göra det här som är så jobbigt för dem. Och den familjemedlemmen som hade tyckt att Evertssons dokumentär var lite intressant sa till mig att nu har jag tagit av mig de rosa glasögonen du kan se. Ja, reaktionen blev ändå så. Ja, men det är inte dumma människor, det är liksom traumatiserade människor. Det är svårt att tänka helt rationellt. Det går inte att skilja bort känslor på det sättet. Nej, verkligen. Det är det som är så vidrigt tycker jag i den här dokumentären. Att någonstans ledsagar man människor som har väldigt... Man får en ganska tydlig, liksom, ja, men precis som du sa, en ledsagning. Vad man ska tänka och hur man ska tro och liksom föreställa sig. Jag fick en fråga förut hur det kommer sig att folk tror på alltså konspirationsteorier kring Estonia eller överhuvudtaget. Och min tanke på just det här med, när det gäller, i alla fall dokumentären, det är att den ändå ger, jag ska säga, ganska enkla svar på något som är ganska komplicerat. Det här liksom varför överhuvudtaget, först och främst varför sjönk fartyget och sådär. Man framställer det som att det är någonting som att ett mysterium, vi vet inte. Och sen framställer man utredningen som att man knappt gjorde någon utredning alls. Och så vidare. Så fortsätter det liksom i de banorna. Jag tycker det är intressant när du säger att de kommer med en enkel förklaring. Liksom. Ja. Det är ofta så. Konspirationsteorierna kring Estonia-katastrofen är inte superannorlunda från dem om Olof Palme eller John F. Kennedy. Men grejen är att det som låter som en enkel förklaring, att det var myndigheterna som av olika anledningar var det vapensmuggling eller drogsmuggling. Men grejen är det låter som en enkel förklaring, men det är inte det. Det är en superkomplicerad förklaring, för det handlar om att det skulle vara liksom massa olika myndigheter som annars aldrig kommer överens om någonting, och olika länder som aldrig kommer överens om någonting, ska helt plötsligt vara överens. Det här håller vi tyst om, och det här bara, vi kan inte lämna några spår efter oss. Och det är egentligen en extremt komplicerad förklaring som du föreslår. Jag tänker bara på att, jag vet inte, om man gjorde grupparbeten i skolan och skulle få tre personer att samarbeta och göra lika mycket grupparbete, hur svårt det kan vara. Eller kanske projekt på jobbet eller någonting, eller man ska bara få arbetskamrater, alla ska göra. Hur svårt det egentligen är om man då tänker... tre länders regeringar eller hela haverikommissioner och allt möjligt. Det är inte bara presidenten eller kungen eller premiärministern och statsministern, utan det är hela deras staber och det är ingen säger att det här... ingen glappar på fyllan. Precis, och att det skulle då hållit också liksom över flera regeringsskiften, liksom det har bytt tillbaka olika... Skulle det vara helt magiskt, tänker jag. Avgående Carl Bildt. Liksom, det var ju det som var att katastrofen hände där precis när det var ett regeringsskifte från Bildt till Ingvar Carlsson. Alltså, hade det inte varit jättesnaskigt för sossarna att bara säga kolla vad Moderaterna gjorde hos Bergen och civila? De kan vi inte rösta på.
Nej, men om man, eller om de hade hållit på med någon slags militär smuggling eller någonting, att man liksom, det hade man ju, Ja, det eller hur? hade, det för mig blir det jag ska säga nästan obegripligt, det är som att man tänker sig så att det skulle funka på någonstans, men på ett sätt blir det också, även om man nu, det kanske inte är en enkel förklaring, men det blir en enklare förklaring därför att någon hade en agenda. Vi vill att det ska gå så här, vi vill att det ska se ut så här, och då jobbar alla efter det. På det sättet blir det ju ett enklare svar än att det var någon byggde fartyget för svagt, gjorde fel där, och alltså det var flera saker som hängde ihop på något Fast det är ju sätt. en jätteenkel förklaring. Det Ja, var enligt liksom mig är bogvisiret det. satt inte fast. Men det man inte gillar med den förklaringen är ju hur läskig världen är om det faktiskt är så att slumpen kan falla sig så att du Ja, kan dö i en sån katastrof för att precis. undvika. Människor gillar inte att tänka att saker kan hända av en slump. Det är jätteläskigt att tänka att jag kan dö om 3 minuter utan att det är någonting jag kan påverka. Utan det är ett kontrollbehov Ja, det är väl som... det, precis, men det är lättare att tänka att någon har en plan, för att så att Ja, ingenting för då ska kan du ske. skylla på någon. Ja, Det är bara exakt, av med ja. den ondskefulla människan eller organisationen eller folkgruppen. Blir man bara av med dem så är ju allt frid och fröjd och förutsägbart. Ja, det är precis, det är väl det som egentligen konspirationsteorier som bottnar i, just det här att det finns alltid någon ond person som styr det här, och i det här fallet har ju Carl Bildt av någon anledning fått den positionen att som den onda på något sätt i den här frågan, Vilket är eftersom konstigt, för det var väl Inga Karlsson som bladdrade lite för snabbt jag om tycker att också att det vi är ska lite, värja. jag tycker faktiskt också att det är lite konstigt att Carl Bildt har fått den rollen som den onde i det här. Men det är så det är. Det är så jag uppfattar det i alla fall. Jag vet inte, det får man väl. Kanske någon kan rätta mig i så fall. Men det är den uppfattning jag får. Men det har väl att göra med att han var statsminister just då. Han var i Åbo. Han sa det ena, han sa det andra. Men sen byts ju han ut. Men det verkar inte riktigt på samma sätt. Så att, jag vet inte. Men det är den uppfattning jag får. Men jag tänkte bara fråga. Nu, eftersom du skrev den där Vill bara artikeln. säga, Ja. kulturvetaren i mig vill gärna lägga in en klassanalys här. Jag tror att det är mycket enklare att skylla på den här överklassmoderaten som talar så svåra, knepiga ord, medan Ingvar Carlsson kändes lite mer som en folkets man. Ja, det är möjligt. Det har jag faktiskt aldrig tänkt på. Det är en sån. Nej, jag har mer så här. För en del vill ju få in det här som en politisk. Spekulation vill jag bara säga ifall någon vill skriva elaka saker som tyngre, så var det bara en Ja, och du total spekulerar spekulation. precis. Nej, men för jag har egentligen, jag tänkt, en del vill ju få det som att det är liksom, att det är Moderaternas fel eller Socialdemokraternas fel att det gick så här. Men jag är liksom mer, jag är inte, jag vet inte, jag är inte så politisk av mig på det sättet, så att jag har liksom mer tänkt på liksom, vad har enskilda personer, vad har man gjort, hur har man jobbat i det här, hur har man försökt få det? Jag vet ju till exempel att, nu var det ett tag sedan jag läste det, men Mats Odell säger någonstans att han var väl funderade lite grann på varför man inte gick vidare med det här med omhändertagandet av kroppar till exempel, eftersom de hade ju ändå påbörjat det genom att låta Sjöfartsverket utreda lite saker och sådär, men sen så hände det ingenting när Socialdemokraterna tog över, och Ingvar Carlsson och det där, utan då sköts det på framtiden och sådär. Att han var väl lite fundersam över det, och kanske hade det inte varit ett regeringsskifte så hade det kanske hanterats annorlunda. Det är ju möjligt, men om det beror på socialdemokratin i sig eller någonting annat, det Jag tror det var kan jag inte total säga. ovana. Total Ja, men ovana. det tror jag också. Det Det sorgliga säger. för vad vi har i modern tid som stora nationella trauman är, vi hade Palme 86. Ja, Och så exakt. hade vi Estonia 94 och sen hade vi tsunamin 2004. Och det som är jäkla tragiskt är att det inte verkar som att man hade lärt sig tillräckligt Nej. mycket av klavertrampen kring Estonia-katastrofen, hur man hanterade det till tsunamin. För det vill jag ändå vara tydlig med. Vissa tror att för att jag argumenterar emot konspirationsteorier att jag litar i stort liksom på haverikommissionens slutsatser och jag tror genuint att alla ansvariga politiker försöker göra det bästa de Ja, kan. Det är en väldigt svår fråga. Men med det sagt så är det inte så att jag tycker att det var fantastiskt bra hanterat. Det var fruktansvärt. Det finns min familj har jättemycket kritik kring hur det hanterades som politiker. Men det är inte ett likhetstecken från det till att tro att de på något skumt sätt låg bakom eller skyldiga till katastrofen.
Det är så där som jag också tänker, och det är så jag stöter på ett sådant resonemang, just att jag tycker inte heller att, en del verkar ju tro att jag tycker att allting har gått helt rätt till, att alla gjorde precis som de skulle och sådär. Men det tycker inte jag heller. Jag har ju också kritik. Det har inte skötts, det hade kunnat skötas mycket, mycket snyggare, det här politiska Det hade det. sjabblet efteråt. Det är ju fruktansvärt. Det hör man ju då hur det påverkar din familj och andra liksom. Men, nej, men som jag säger också det, men det betyder inte att det pågår någon slags stor, stor konspiration som ligger bakom det här eller någonting. För det är ju människor man har att göra med. Och Sverige var inte rustat för att kunna hantera en sån här sak. Visst, precis som du sa, man gjorde väl så gott man kunde, man gjorde det man trodde var rätt. Och det säger man också, att det finns ett regeringsbeslut från 96, där säger regeringen att vi gjorde fel, vi ber om ursäkt för att vi borde ha tagit hand om kropparna och så vidare. Och sen fick man ju i och för sig då en chans till, kan man säga, 98 då, i och med analysgruppens rapporter och det där, men man tog inte det andra av olika anledningar. Så att jag tror att alltså det man har man gjort på något sätt ändå av någon slags rationella beslut. I många situationer är det väl också att välja mellan pest eller kolera. Det finns ingenting som gör att alla kommer att bli glada och känna att vi är respekterade och sedda och hörda. Utan, men det finns ju lika många personlighetstyper bland anhöriga som finns i alla grupperingar. Det går inte att säga att gruppen anhöriga vill Nej, det är så, detta. precis. Det är ju inte en homogen grupp. Det är ju liksom olika Nej. personer som har olika tankar och känslor om det här överhuvudtaget. Men jag tänker, du skrev ju den här artikeln, och har du hängt med i, alltså det debatteras ju mycket i olika grupper på Facebook till exempel. Eller jag är ju med i en sån och debatterar och pratar. Följer du med någonting i sådana debatter på sociala medier eller sådär? Att du Jag liksom. är med i din grupp. Ja, precis. Nej, jag faktiskt, jag det gränsar på självskadebeteende för min del. Utan vad jag gör är till exempel skapar kontakt med sådana som du, som jag litar på och uppdaterar mig om det händer någonting. Någonting som jag bör ha koll på, men jag pallar inte att sitta där. För det är ofta samma saker som ältas om och om igen. Och då med, jag antar att vi kommer att prata lite om de nya undersökningarna Ja, sen, jag tänkte det. men bara för att föregå det lite. Så visst, då kan det komma upp nya argument eller nya saker, men grejen är att det är samma. Det är ju samma typ av automatisk skepsis. Så strukturen är den samma i Ja, alla dessa precis. chattgrupper. Jag ser inte vad jag får ut av det. Jag vill veta vad som sker på en övergripande nivå. Och naturligtvis så har jag ju följt tingsrättsdomen som sen blev Ja, hovrättsdom. precis. Ja, den har ju vi pratat om här på kanalen, jag och Ola bland annat. Men det Vad är tror ungefär du om det här? så. Och tror du att det blir tror det blir högsta domstolen på det? Ja, antagligen skulle jag tro, därför som lagen är ju inte prövad tidigare. Så jag skulle tro Det det finns att det inget blir. prejudikat. Nej, jag tror det är därför den kommer att komma upp. Men jag tror inte att det kommer att bli någon annan dom antar jag. Alltså, jag vet inte om man kanske justerar den åt något håll. Men jag tror inte att att det blir något Senaste annat. justeringen blev inte så rolig Nej, det blev det blev så mycket. Var det 80 dagsböter istället för 40 tror jag det blev. Alltså hela den här domen. Jag och Ola diskuterade det i en livesändning tidigare här. Och jag tycker att det är en rimlig dom. Det är rimligt att de blir dömda. Och det finns liksom. Jag tycker att det är rimligt ändå. Och det sa jag då i den förra videon också. Och varför och sådär. Domstolen till exempel jämförde det med om man skulle öppna folks post. Eller hålla på med avlyssning och sådär. Som också är brottsligt. För det är ju brottsligt då att dyka. Hålla på med undervattensverksamhet vid vraket. Men så att jag tycker att var en rimlig dom. Men den slås väl fast då igen, eller om man ska säga då i Högsta domstolen antagligen, så har hon ett prejudikat. För nästa gång vet man ju inte vad det skulle kunna handla om. Det skulle kunna vara en person med en YouTube-kanal som skulle kunna hävda allmänintresse, journalistiskt intresse och så vidare också möjligen. Men som ändå har någon Och för annan den form av delen, agenda. vad är det för skillnad på att dyka på ett vrak som då är kategoriserat som en grav och att faktiskt gå till en kyrkogård och gräva upp en grav för att jag tror att den här personen blev förgiftad och inte alls dog av Nej, hjärtinfarkt. jag har Det är ett makabert exempel, men någonstans är det så här, hur kan man ta sig den rätten? Det är myndigheter som ska göra. Vi kan ju gå in på de nya undersökningarna sen vad jag tycker om det.
Ja, nej, men det, för det är alltså, som svar på din fråga där, jämförelsen, det vet du att den har gjorts tidigare, och som jag förstår det så att många som anser att den här lagen är fel, alltså det är inte en giltig lag, alltså det är det, därför man då kan bryta mot den i princip. Och sen Ja. också det här allmänintresset som finns, eller det journalistiska granskningen, för att man anser att utredningen är fel, att man kan inte lita på den, därför måste man då få rätt att göra sådana här saker, eller ta sig Då rätten tror att jag att göra man sådana behöver ha saker. lite mer kött på benen när det kommer till att påstå att det inte är utrett bra. Eller, alltså, Ja, nej men det, ja. då måste man ju ha någonting. Vad jag tänker är, jag köper någonstans att journalister kan behöva gå över gränsen för att avslöja oegentligheter. Och det har jag gjort för Jan Guillou, IB-affären, men han tog sitt fängelsestraff för det. Ja, just det, precis. Och vi har wallraffandet. Alltså men då får man ju ta sitt straff om det är så att man faktiskt går över lagen för att avslöja någonting journalistiskt. Det var väldigt synd att de bröt mot en lag och inte kom upp med någonting mer än snömos. Nej, det står ju, så jag tycker att alla som inte har läst domen gör det, för att där beskriver verkligen domstolen bra hur de har resonerat, och dels varför då till exempel det blev inte, alltså 80 och dagsböter till exempel. Därför att de tar in det här allmänintresset, de tar in det som, och sen att de ändå hade någon form av etisk approach till det här, till allt, liksom det här, de lämnade inte kvar saker och så, utan de var försiktiga runt om och så där. Och det tog ändå domstolen in som en förmildrande omständighet, att målet var ju inte att kränka gravfriden, utan det var ju den här journalistiska granskningen. Men domstolen Men de menar ju också kränkte det. gravfriden ändå. Nej, de menar ju det, att de inte gjorde det eftersom de inte var inne i vraket då, men de var utanför. Men i lagen säger ju att undervattensverksamhet får man inte hålla på med inom ett visst område. Men domstolen tog upp det i alla fall som en form av förmildrande omständighet då, men fortfarande straffbar givetvis. Ja, Så att, för annars så kan man ju börja starta igång någon slags så här, hej, nu kör vi turistbåtar ut, så ja. länge det bara dyker runt Ja, vraket. nej men det är Så. precis, och det är därför det på något sätt, man måste ju ändå, därför tycker jag att straffet är helt rimligt, det måste bli ett straff om man begår ett brott helt enkelt. Men som sagt, sluta gnälla över det. Gör som Jan Guillou och ta straffet bara. Ja, jag tycker jag har förstått att det funnits en viss förvåning över att han faktiskt blev dömd, med tanke på att det man ändå också förde fram, det var ju det här att ja, men nu har staten liksom inlett en ny undersökning av det här, haverikommissionen då, att det ledde till en bra grej och sådär, att Ja, men då ska vi, ja, det är ungefär så som jag har tolkat mycket av det här, Nej, men jag har dom, hört ja. liknande också. Det är då Men jag byter domstolen tar ju ändå respekt. upp det, men de menar på att även vad som ändå hände så kan ju inte det liksom leda till, alltså inte ansvar, så att säga, man fortfarande begått ett brott. Så att det här kan man ju diskutera mycket om, det är juridik och sånt där, och det finns ju många olika synvinklar på det där, men jag tycker ju att det Ja. är ett rimligt naturligtvis. Men för det är ju att ta lite, i princip ta lagen i egna händer. Jag menar, hur kan man utse sig själv till den som ska dra igång nya myndighetsundersökningar? Jag bara tänker siffror och slump liksom. Och Ja. det ledde till officiella nya undersökningar. Gud vad bra. Ja, hade vi kunnat få till det på något sätt utan att liksom. Det är väl det man tänker att man inte hade, för att man vill mena på att haverikommissionen eller vill inte utreda. Man har, man, och å andra sidan så är det är ju utrett, och utreds massor redan som det är. Men det som inte har gjorts, det är de här dyken, och man dök ju senast, ja, 96 var det ju. Men apropå det här som vi pratade om, de typ nya undersökningarna, har du tankar kring det, och hur påverkar det dig som anhörig, eller din familj som anhöriga och sådär? Att det här kommer upp, så att säga, är aktuellt igen, verkligen aktuellt nu, högaktuellt. Så här. Först var det väl liksom, ska de dyka igen? Jag menar, vad är det för nytt man kan hitta egentligen? Så det kommer vara detaljer på en nivå som inte är intressant för majoriteten av människor. Ens för anhöriga. Men å andra sidan så kändes det som att den enda rimliga saken att göra efter den här dokumentären. Från myndighetshåll tänker jag, vad hade man, och politiskt håll, liksom, vad hade man egentligen för alternativ då? Om man inte skulle göra det, då någonstans har man gett rätt till att det är någonting vi döljer. Så någonstans tycker jag det var helt rätt reaktion på
dokumentären. Så här, okej, då gör vi det. Vi gör det rätt officiellt. Vi gör det med senaste tekniken. Vi fördelar ansvaret mellan olika länder. Så Estland ansvarar för en del och visar. För att också på något sätt så kändes det, min upplevelse eller min uppfattning är att man, efter att man beslutade att nu gör vi nya undersökningar, är att man också då försöker tänka igenom varenda steg. Mm. Vad kommer konspirationsteoretiker anklaga oss för? Nej, vi kan inte bara göra det för Sverige, men vi har med Estland och lite Finland på hörnet. Då kör vi, liksom, vi gör ett så här 3D-modell av vraket, all ny teknik. Och någonstans göra det en gång för alla och på ett sätt som man faktiskt inte kunde göra 96 eller så. Nej, precis. Det kunde man ju inte. Den här ja, en ny teknik. Och det är också med att tekniken har gått framåt, tycker jag också motiverar att man gör nya, alltså ny utredning eller alltså ny kartläggning skulle snarare kan vara för. Och grejen har ju varit så transparent hela tiden, så jag vet liksom inte vad folk gnäller över. Men visst, långsamt kan man tycka och hit och dit, men och så blir jag så... Och någonstans är det damn if you do, damn if you don't. Så när de väl har en presskonferens att det här är vad vi har kommit fram till. Det är de här tre bergarterna som finns där. Och den här typen av lera. Så folk, så, alltså jag såg, jag vet inte vad det var. Jo, det var Oisin Cantwell, tror jag. Som skrev där i Aftonbladet. Bara, ja, det här var den tråkigaste presskonferensen. Och så sett ja, det var, ja, för de hittade ingenting med sprängmedel eller någon sjunken ubåt eller någonting annat. De hittade inte Loch Ness-djuret där heller. Det är klart det blir tråkigt, för det är bara detaljer om saker vi redan vet. Gud, du märker ju känslan. Nej, men det är intressant att höra ändå, liksom, hur jag tänker efter. För alltså, jag som ser på det här utifrån, eller alltså, ur det tekniska perspektivet, eftersom jag inte har någon känslomässig koppling. Så jag måste ju säga, det har jag sagt förut också, men att jag är förvånad ändå över hur noggranna de faktiskt är den här gången. Alltså, framförallt då, som du sa, de är transparenta, de har mer representanter för överlevande och anhöriga. Ja, du är förvånad över det, säger du. Jag är förvånad över hur noggranna de är. Alltså hur, alltså, jo, men att de till exempel inte bara undersöker styrbordssidan, skadan på styrbordssidan, för det var ju det dokumentären handlade om, utan nu är man inne på bildäck, man ska bärga rampen, man gjorde ju hela den här 3D, man gör alla möjliga simuleringar och sånt där. Man hade ju kunnat nöja sig med att åka ner, filma lite kring hålet, kanske ta en 3D av bara själva skadan där och analysera den, och sen är det bra. Men nu gör man faktiskt mer än vad jag trodde man skulle göra. Jag är inte så förvånad, eller okej, jag är förvånad över säga, framsidan de är. För att de fattar mycket väl att skulle de göra lite halvdant, då skulle jag vara såhär, så var är det Italien någon annanstans? Jag tror att de gör det här väldigt noggrant, övergripande, för att en gång för alla ska vi säga att vi har gjort det här nu. Vi har varit transparenta, det här är all information, vi lägger ut det tillgängligt, alla tittar på. Och här är fortfarande några som ifrågasätter, då är det de som kommer se ganska tokiga ut. Jag tycker det är enda vettiga sättet att göra, för att det är ganska många skattemiljoner som har lagt på det här. Det är verkligen, ska man det göra det, då får man fan göra det en gång för alla, och sen är det finito, och vi gör inte det här igen. Nu låter det vara. Det är så, jag vet inte om jag egentligen tänker att de tänker det, alltså som myndighet, Statens haverikommission, om de är så pass medvetna om hur debattklimatet ser ut, måste de väl vara. Men jag tänker om de är så att de känner att det är deras uppgift att ge alla svar, så här, eller att det är vår uppgift att liksom göra det här. Nu har vi hittat de här nya skadorna, det här är det vi undersöker, vi struntar i det som är runt om, men nu gör de ju mycket mer. Det var därför jag blev förvånad över att de gör så mycket. Ja, nej, men det som du sa, det här med damn if you do, damn if you don't, det är också något som jag upplever, att man ser mycket kommentarer, vad haverikommissionen gör, alltså nästiska svenskar och tillsammans, vad de än gör, så är det aldrig tillräckligt. Det finns alltid någonting med, varför gjorde ni inte det här? Varför gjorde ni inte så? Varför gör ni det här? Och så vidare och så vidare. Så det, och även hur transparent den är. Liksom nu, de lägger ut, var det 45 000 bilder eller vad det är. Man kan gå in på haverikommissionens hemsida och kolla på varenda, granska varenda bild om man vill det. Alltså, ja, det är verkligen, vet jag att de inte är manipulerade. Ja, det är ofta, men det går man, ju alltid. Ja, och det som jag stötte på, som jag tog upp i någon sändning tidigare, det var en journalist som var med på den här presskonferensen i Tallinn senast här i januari. Som kontaktade mig sen och ville fråga mig lite saker. Och då började vi diskutera det här med,
För jag sa så här, nu, det vi kan i princip säga nu här med största säkerhet, att det finns inga hål under vattenlinjen och så vidare på vraket. Det gör inte det bara, så är det. Men han tyckte att, hur kunde jag säga det? Därför att de är ju inte färdiga med utredningarna, sa han. Och man hänvisar till ofta ett citat som Jonas Bäckström säger, där, we're not done yet, säger han, och vi är inte färdiga liksom. Och det stämmer ju, de är ju inte färdiga, men samtidigt, vi har ju fått, de har presenterat 3D-modellen, även fast de inte har berättat i detalj exakt vad det är de ser, men Ja, hur vi kan ju gå troligt in. är det att man liksom sparar Nej. en sån stor Ja, detalj där? exakt, Och precis. just det, förresten, där finns ingen undersida på färjan. Nej, precis, och det är helt osannolikt. Så att jag tycker man kan säga det. Det finns inget hål. Alltså, nu måste man acceptera då den tekniska förklaringen som finns. Det här är liksom, det här är vad vi har att jobba med. Man kan inte bara bortse från det och fortsätta hänvisa till artiklar som är 20-30 år gamla snart. Men det är ganska vanligt att det är så. Det hänvisas ofta till mycket till gammalt Måste säga material. en positiv sak med att göra de här undersökningarna är att man kan få fram lite intressanta exakta siffror på exakt hur vilseledande Evertssons dokumentär var. Till exempel att den här klippan som råkar då bara av en slump vara formad exakt som det där nya hålet som man hittade i färjan. Den var 1,3 meter tror jag det var ifrån hålet. Okej, Det är jaha. inte rimligt att han har missat att den klippan var där. Det är Nej, väldigt och jag tror nog faktiskt att det är det så. där, alltså Nej. det är inte helt oskyldigt bara att hitta ett hål och undra var det kommer Nej. från och spekulera. Alltså han kan inte ha missat den klippan. Jag tror att till och med att det är så att de estniska experterna som fick se det här materialet senare, som skulle faktiskt säger att de kunde se klippor och vad det nu stenar och så vidare. Men det som, just när jag pratar om det här med man hänvisar till gammal information, en sak som är ett fenomen, om man ska säga det, som jag tycker är intressant, är att i princip så förkastar man hela allt som har gjorts någonsin kring Estonia-utredningen och sånt där. Men det man tar till sig, eller som också säger så här, ja men det står faktiskt i den här rapporten från när det nu var 94 då, att det är lera, 20 meter lera eller något sånt där. Här har vi den, titta här står det. Men allt annat förkastas, men man har inte gått in i detalj och sett hur har man faktiskt gjort de här mätningarna. Jo, man gjorde lite mätningar lite här och var, det var inga konstigheter. Men man gjorde inte mätningarna så nära skrovet som man nu har gjort till exempel. Och det här var liksom, det är snart 30 år sedan man gjorde det där, tekniken har förändrats. Det man skriver i rapporten, som många förkastar ju rapporten också, men jag har inte läst hela, men jag har ju läst stora delar av den, och där skriver man ju faktiskt att vraket sannolikt har kontakt med hårdbotten. Sen säger man inte mer, för man har inte gjort några detaljerade undersökningar, men man säger att förmodligen så ligger hårdbotten där. Man trodde kanske inte att det behövdes i och med att hela jävla bogvisiret hade lossnat. Nej, och en kritik som många tycker att jag sällan ger kritik, men jag kan ge lite kritik här till haverikommissionen ändå, till JAIC då, ska vi säga. Och det är ju att man verkar ha gjort, alltså, kan säga som punktinsatsen. Nu har vi kollar bogvisiret, ja det ser ut sådär. Och sen kollar man lite här och lite där, men man gör inte den här övergripande som man gör nu, liksom stora helhetsbilden, utan man är lite här och man är lite där. Och det är ju då, och det kan ju få en då att, ja men då kan man missa vissa saker, till exempel det här man filmade inte runt hela skrovet, liksom millimeter för millimeter, det gjorde man inte. Men man filmade var 20 meter runt skrovet istället. Skulle man ha filmat hela, ja det kanske man skulle, för då en del hävdade då att då skulle man ju ha upptäckt det här då. Men ja. Alltså, det är väl en superrimlig kritik. Ja. Samtidigt tänker jag att det är en bedömningsfråga. Om det är så att man tycker att det är så himla solklart vad Nej. som var grund Ja, och precis. felet vad som var. Alltså, som sagt, bogvisiret hittades. Hur långt ifrån vraket hittades det? Var det? 1,5 kilometer, någonting åt. Nu får någon. Precis. Ja. Någonstans, det är något sånt var det. 1,5 kilometer bort säger vi nu då. Och då är det så här, hur mycket, återigen, skattepengar ska vi lägga på att undersöka varenda liten annan del Ja. Ja, av nej. färjan? För det viktiga bör väl ändå vara att vi vet haveriorsaken. Och när vi är klara där så kanske det är måttligt intressant alla andra detaljer. Alltså jag kan tänka mig att man resonerar på det sättet. Och då är det jättebra att de gör det övergripande nu, för det behövs tydligen. Men jag tror inte man ska lura sig till att tro att det kommer göra folk nöjda. Nej. Ett gäng kanske, men det kommer alltid vara några som bara vägrar. Det som händer,
det bara vore lite skönt om de inte var så otroligt högljudda hela tiden. Det som hände med dokumentären var ju att det här fick ju liv igen. Det har ju varit ganska avsomnat, om man ska säga. Så det har inte hänt så mycket kring historierna liksom, fram till 2020, mellan alltså kanske 2014-2020 någonstans, där det har inte skrivit så mycket och sådär. Och de som ser dokumentären nu, det är ju sådana som dels kanske inte var födda när det här hände. Och att alla sådana här stora utredningar och sånt, det är ju så jättelänge sedan de gjordes. Haveriutredningen kom ju 1997, och jag menar, hur många är det som sitter och granskar, förutom jag då kanske, men sitter och granskar, alltså kollar dokument och sånt som finns och ligger till grund för den här utredningen och sådär. Så att man får ju lätt intrycket, som jag sa tidigare, om att man inte har gjort så mycket. Att det här liksom, man utredde det knappt, man gjorde det så lite man bara kunde nästan. Det är så man lätt att få intrycket om man inte har koll, tänker jag. Ja, och det var det som blev smärtsamt klart när den här dokumentären kom, att nu finns det en ny generation vuxna som inte har någon egen relation alls, egna minnen till det här. Så jag tror att den största delen av journalistkåren som var eldologer över dokumentären är just faktiskt har egna minnen för de som har egna minnen av katastrofen, och också minnen av hur debatten har varit fram och tillbaka, och liksom hur, inte bara debatten utan besked fram och tillbaka. Så de har varit med i hur snurrigt det har varit och är omvälvande. Och när det kommer en ny generation vuxna som inte har någon relation till det, och det blev bara väldigt tydligt. Varför tror du att det blev så här så stort bland journalister, att man liksom bara rapporterade ut det här, alltså rapporterade om dokumentären och sånt? Ja, och så. Och där kan jag ju bara spekulera, men någonstans jag tror det handlar rätt mycket om tiderna förändras. Det handlar om att snabbt få ut nyheter, det handlar om att få klick, det handlar om att det är att Kina har blivit lite viktigare än att kritiskt källgranska. Så det blir någon slags huggsexa på vilka kan vara först att rapportera någonting här. För jag vet att jag skrev till SVT och var förbannad till både SVT och Sveriges Radio. Så alltså, hur kan ni om några ska ha public service, ni ska väl kunna unna er och bara ta ett jäkla andetag och titta på det här. Ni behöver inte hålla på att tävla med Expressen och TV4 och så fick jag ju något svar från någon ung praoelev som bara, jag har skrivit till oss din kritik, men vi tyckte det var relevant för att alla pratade om det. Och bara, vet du vad, jag skulle kunna sätta mig och bajsa mitt på bord på Nobelfest där alla skulle prata om det. Frågan är det så jävla relevant att man ska rapportera om det? Nej, men precis, man behöver ju, alltså man måste göra någon slags bedömning så där, och det, och sen också vara kritisk, ha kritisk granskning alltid liksom. Och det är så public service verkligen. Resten får ju avgöra hur omoraliska och vilka jävla prioriteringar de vill. Jag håller med. Det är lite förvånande faktiskt. Ja, nej, det var någonting jag skulle säga. Nu glömde jag det precis, men var det för att jag nämnde fekalier på Nobelfesten? Det var nog inte det. Det var någonting annat. Jag satt och funderade på det, ska säga. Men det kommer nog tillbaka. Men vad tror du nu om framtiden, om man säger så här? Nu är vi ju där vi är. Nu har det kommit en rapport, en interimrapport. Det är ju inte färdigt än. Man kommer ju fortsätta i sommar antagligen. Men alltså, hur tror du alltså framtiden kring det här kommer att se ut? Kanske en stor fråga. Vad jag tror, det handlar ju om det kyniska för tillfället. Och tror jag att man alltså ändå att olika aktörer kommer mjölka det så länge det går att göra något sensationellt av det. Men jag tror också att det börjar bli urmjölkat. Så faktiskt det. Det kanske blir färre och färre så att säga, mysterium nu i och med den här transparensen. Och nu har vi en hel 3D-modell av hela vraket. Nu kan alla titta exakt hur vraket ser ut. Finns det någonting? Ja, så någonstans måste man anstränga sig så himla mycket för att ha någon sensationell vinkling på det. Då blir det hela det där med att hela världens myndigheter konspirerar tillsammans. Så det blir lite jobbigt att föra i bevis. Men så jag tror väl att man mjölkar ett tag till. Dock har jag märkt så här i efterhand, och när det snarare varit så att när det har rapporterats om Evertsson och dokumentären, och då har ju det haft med rättsliga prövningar att göra. Processen. Många medier har valt inte nämna deras namn.
De har inte sagt Henrik Evertsson och Linus Andersson, utan de Nej, säger de här såg. Filmarna, dokumentärfilmarna. Ja, okej, så deras namn var väldigt, väldigt relevant att ha med när man skulle höja dem till skyarna för vad de har gjort. Mm. Men nu när de ska liksom någonstans ganska så stå till svars för det, då anonymiserar vi dem. Den tycker jag är lite intressant, för jag tycker nästan att det kan indikera att liten efterklokhet hos medier. Att ja, det är möjligt faktiskt. Kanske ja. Lite, ja. Jag har också tänkt på det faktiskt, att de skriver Estonia-filmarna ofta bara. Mm. Inte jag tror de har blivit lite efterkloka, vilket är en bra grej. Det är en jättebra grej. Bättre att vara efterklok än att vara klok någonsin. Men vad jag vill är ju att jag skulle önska att alla som att alla anhöriga, vare sig de tror att någonting skumt händer eller inte, kan få ro. Mm. Att de kan få minnas då de förlorat människor idag. Det går inte att ändra någonting nu. Det gick inte att ändra någonting dagen efter knappt. Alltså, nej, de är borta. Och det går absolut inte att ändra någonting nu snart 30 år senare. Och jag bara önskar sinnesro till alla. Och att de som vill kommer med sensationella rubriker och reportage kanske kan titta på något annat ämne där inte lika många är illa drabbade. Ska jag säga något positivt då med att det här blev aktuellt igen och allt drabbade är ju att det någonstans tvingade familjen lite grann till att prata om saker som man lite grann har lagt locket på. För att någonstans så upplever jag ändå hos en del familjemedlemmar jag har pratat mest med, så upplever jag ändå någon typ av lättnad och lite mer sinnesro efter att faktiskt sagt ord på saker och ting som jag inte satt ord på innan. Mm. Så jag tror att framåt så tuffar vi på och kan lite lättare utan att tänka efter för mycket innan. Mm. Prata om mormor och våra minnen om henne och även själva katastrofen och vad man kände kring det. Mm. Så jag erkänner att det var en händelse som var danande för vår familj, och det är bara så det. Ja, verkligen. Ja. Det var väl jättebra slutord får vi säga, och stort tack till dig Lotten för att du ville vara med här. Ja, men tack för att på kanalen. Och är det någon som vill komma med kommentarer som vanligt kan ni skriva här under. Och jag tänkte att vi kan väl lägga en länk till den artikeln som du skrev i Vetenskap och folkbildning. Så här länkar under så man kan läsa den om man vill veta mer vad du skrev där. Absolut. Då ser vi så. Tack så mycket. Så ses vi i nästa video. Ha det så bra. Hej då.